Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig barnleksaker. Idag har jag efter en lite längre tid ett mjukisdjur igen. Och det här är en gris och det är ingen vanlig gris. Det är en Minecraft gris. Och den ser väldigt speciell ut. Den har antytts här på baksidan är en ringelsvans. Och väldigt typiskt de här pixlarna överallt. Och titta i två olika håll. Bara på grund av färgen kan man ju se att det är en gris. Jag tror annars skulle jag inte ha kommit på att det här är en gris. Och den har även en funktion i Minecraft. Det är mat. Och ger kött när man dödar den. Men det kan även kicka en från spelplanen. Just om man ramlar i lava eller närför en fält eller någonting, en berg. Och man kan föra upp grisar även, det har jag läst nu. Jag tycker att det är en väldigt rolig grej. Känns väldigt mjuk. Ligger lite konstigt i händerna för att på grund av alla pixlar och kvadrater här antyds klona. Huvudet är otroligt stort jämfört med kroppen. Det gör inga ljud. Det är helt enkelt ett väldigt mjukt mjukisdjur. Om man är en Minecraft-fan så är det säkerligen en rolig sak också att ge bort som i present. Men för de som inte är Minecraft-fans så är det kanske inte precis rätt sak. För att man kanske inte precis känner igen att det är en gris. Men jag tycker att den är väldigt rolig, ser väldigt speciell ut som alla karaktärer i Minecraft. Och den kan inte verkligen stå själv. Ramlar bara omkull hela tiden, men man kan sätta det på bakbenen här. Och ja, då kan den stå eller sitta. Jag tyckte att krisen var ganska rolig i alla fall. Ni kan ju gärna skriva i kommentarerna om ni har en favoritkaraktär i Minecraft. Allting är i kommentarerna. Jag hoppas att ni gillar min video. Ge mig en tumme upp, lämna kommentarer, prenumerera på vår kanal. Och så ses vi nästa gång igen. Tack så mycket och hej då!